fanken är du? Näslund? Det är jag som är döden. Och det är du som är Arne Olav Nyman. Även kallad Snål-Arne. Ja, jag är Arne, det är jag. Men det där med Snål-Arne, det stämmer inte. Jag har kommit för att hämta dig. Jaha. Så du vill inte kränga på med gamla dambinder då, eller? Nej. Nej. Ja, men då så. Kom in.